Hösten 2018 kommer jag med ny show, ny bok och ny föreläsning med samma namn, Omstart. Och det kommer handla om den här lådan. Vad behöver jag ta med mig? Vad behöver jag då släppa för att kunna gå vidare? Det ska vara roligt, inspirerande och lärorikt. Och det kommer du få ta del av på olafrolander.se. Så ses vi till hösten. Då blir det dags för Omstart.